Hur fan ska jag kunna packa det här egentligen? För jag har ingen aning om vart jag ska. Det går ju liksom inte, man kan ju inte bara ta med så här en hel liksom bänkskiva liksom. 1300 kronor kostar den. Jag ska ju sticka nu på ridlägret, sen vet jag inte vart jag ska någonstans. Sådär. Just fan, tärningen är jag. Jag har ju varit i faktiskt i USA 2 gånger. Åland. Zooma inte, det är jättetaskigt. Tärningen här. Men jag är ändå nöjd. Varför skrattar ni? Mot Vetlanda och ridlägret den 5 juli, sänds första programmet. Kolla in. Oj,